stark militär. Ja, nu är det Miller mot Lewis. Kan jag inte säga när hon sa förra matchen? Jag tror vi glömde det. Ja, förra matchen då fick Boris. Han fick så jävla mycket spö av krullet Simon. Och nu tror jag att det är garanterad vinst. Men det är garanterad vinst. Vissa har varit med när jag hade så köra först till 10 med Simon. Han bönade Simon hela dagen. Och Simon sa bara nej, nej, nej. Va? Nej, nej, nej. Så och sen när Simon till slut sa ja, då fick en viss person bevittna att det stod 9-0 till Simon efter 9 matcher. Vad hände då? Det blev 10-3 till honom. Oj, ja. Men det var när jag körde Raven. Vad är det? Ja, jag körde Tim and Bruce. Du körde Raven? Ja, jag hade en stor favorit idag. Jag tror jag körde någon annan karaktär också. Bara han säkert. Har Mille vunnit första? Oj, jag bara fortsätter på den. Det är en bra kommentator som tittar på matchen och istället att snacka skit om varandra. Mishima favorit. Det är bra. Ja. Men nu undrar jag för det är så snygg customization för att det står Psycho där uppe. Ja. Men det är så psyk. Man vill ju verkligen se The Return av Vinlana. Det var länge sedan. Oh! Nej! Yes! Bob kommer counterpicka en lås sen. Han var så jävla ful att han frågade under middag vilken karaktär jag tyckte var svårast av Devlin och Lå. Du var fyra, Mille. Jag tror det var någon premonition hos honom. Kolla nu när Mille vinner den här runden. Han lyssnar på Daddy Psy liksom. Du har sagt det. Du är nervös. Ja, det är det. Drag Queen vinner. Först upp. Jävligt kul. Jag reversar det där. Plus, plus. Det där gillar jag hela tiden. Sen bara, åh gud, han duckar mitt först, ja. Sen är han hela DS2. Oh, white power, kom igen! Yes, slow. Spring in. Focus ammo. Ja, samma grej. Så han gör inte den där. Sällan billig. Åh, crush! Aj. Kullerbytta alltså, nej. Toppspelare ser hans jävla kullerbytta. Nu du har ditt läge, nu du har ditt läge. Det är nu, liksom, legenden ska skapas. Det är minst tydligt. Åh, kom igen. Ja, du kan inte låsa för mycket. Men. Det är lugnt, det är bara att ta det lugnt. Resten. Va? Eftersom det spelar sim, hur många perfect bilder att jag ska behärska mig till. Oh shit. Ja, vad ska jag? Få se. Lewis Mann över Carl Miller 2-0.